Mycket varmt välkomna ska ni vara till värmen. Välkomna till Förenade Arabemiraten och mycket varmt välkomna till Ekvall versus Lund, Abu Dhabi. Om ni inte visste det tidigare så är det jag som är Ekvall. Och det är jag som är Lund. Den långa. Och vår gäst denna dag är Malmö FFs och numera landslagets svenska, viktigt att säga. Ja, men man trodde han var dansk jävel, som han gjorde en gång i tiden. För ellers kan vi gå och köra en intervju på dansk. Nej, då fattar jag ingenting. Det står inte Lund som är ju, du vet, lundensare är lite finare. Du vet inte att stå danska. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Det här är tunga killar de möter nu, du vet du, så att, är du beredd? Ja, mycket bra. Du kan vara lugn. Jag är snäll, men Lund får du passa dig lite för. Ja. Men det vet du. Vi vill ju framförallt veta, och det vill vi säkert våra lyssnare också, även om du har förklarat det flera gånger tidigare, men den främsta anledningen till att du till slut, vilket vi är glada för, valde att spela för det där klubbmärket, eller vad ska man säga, märket, nationalitetsmärket. Ja, det var mycket tankar och kom väl upp redan i somras där det blev som mest aktuellt i tidningarna att nu var det dags att välja landslag, men personligen var det inte aktuellt för det var ingen vad ska man säga, samling jag hade varit uttagen till eller något sånt, så det, jag tog det med ro faktiskt i början, men sen så insåg man ändå att det kommer nog hända grejer. Och, hur insåg du det? Blev man införd? Nej, men vi blev klara för Champions League och vi hade gjort det bra. Det gick bra för egen del och sen är det ju som sagt de här januari-turnéerna som man var tillgänglig till. Och, man hade väl på känn att man låg i tankarna. Sen kontaktade ju båda förbunden mig. Och, Var det då Mårten Olsson och Erik Hamrén som ringde eller var det några andra hantlangare? Jag hade fick kontakt med Danmarks målvaktstränare. Erik pratade med. Så det hade ett väldigt bra samtal och kändes faktiskt alltså riktigt bra efter det samtalet. Men då hade jag ändå, vad ska man säga, redan bokat ett möte med Danmark och de skulle komma över och hälsa på. Och det, jag vill ju ändå vara ärlig och vi träffades och vi snackade och som jag sa att Sverige ligger på och detta är inte för att spela ut någonting utan det har bara blivit så helt enkelt. Och visst är det kul med två landslag som jag är, men det är också jobbigt. Ja, det måste vara lite udda, det är ju inte som två klubbar. Liksom. Nej, det är klart, det är väldigt jobbigt och familjens sida är ju från Danmark men jag är född och uppvuxen i Sverige och spelat svensk klubbfotboll hela mitt liv, så det vägde oss in väldigt mycket att man känner till de flesta spelarna och sen gick jag efter min egen känsla som sa att Sverige är det rätta. Vad sa dina föräldrar som är danska? De sa ingenting faktiskt, de var tysta. Vill inte de höra dig sjunga Dannebrogen eller vad den heter? Det är ett ynligt land. Den är ju fin, den nationalsången. De sa att jag ska göra det som känns bäst för mig och de kommer stötta mig i vilket fall som helst. Och, sen när jag väl hade meddelat beslutet så hade de hade redan fattat det. Redan men du vet att du, så länge du inte har spelat en tävlingslandskamp så kan du skifta? Nej. Det stänger. Och det sa jag redan från början att det landslaget jag väljer där kommer att stanna. Jag är inte den som vill sätta förbund på, alltså spela dem mot varandra och jag är inte den personen utan jag kommer göra mitt bästa och försöka ta plats i landslaget. Hur mycket tittar du på konkurrenssituationen som ju alltid är aktuell för en spelare? För om jag nu skulle vara målvakt och se på konkurrenssituationen så har jag nu kanske ändå känt att kanske lite lättare i Danmark ändå, alltså inte lika många lika bra målvakter och framförallt ingen så pass rutinerad och stark målvakt som Andreas Isaksson har varit i landslagssammanhang så länge. Tittar du på det överhuvudtaget? För det känns nästan lite svårare här än det skulle vara i Danmark. Jo, men samtidigt så är det ju kul med utmaningar. Det är därför vi spelar fotboll också och det är bara upp till mig. Hur jag tränar, hur jag spelar, så sen är det ju då Erik som tar det slutgiltiga beslutet. Så, titta, det är klart jag hade koll på vilka målvakter Danmark hade. Jag har haft koll på vilka målvakter Sverige har. Så det har jag haft koll på, men som jag sa,
mitt arbete som ska testas nu och ska utvecklas. Så det är så du tar plats i landslaget. Känner du dig mer svensk än dansk? Det är det som gjorde i slutändan att du valde liksom, ja, men jag vill spela för Sverige. För att ibland när man ser spelare som kan välja mellan två olika länder så är ändå en känsla av att det är ett att de vill spela ut, kanske förbundskaptener. När jag kan tycka att de kanske ändå väljer att spela för det land som man vill representera. Var det så du kände då till slut, att du är mer svensk än dansk? Jo, men så är det. Så är det. Det är ju egentligen bara familjen. Som jag har, men jag har inga vänner i Danmark och inget sånt här, utan det är svenska vänner. Jag är uppvuxen på här i Malmö, eller nere i Malmö då. Och ja, det är inte så stor skillnad. Men det är som ribban. Ja, lite mer som Linde, lite utanför Lindängen. Allting har ju varit svenskt, så ja. det är klart. Jag skulle vilja säga att jag känner mig lite mer svensk än dansk. Hur långt upp är det till Isaksson? Alltså inte längdmässigt, för ni är ju rätt lika långa, men... Det vet jag inte. Nu får vi se. Nu gäller det. Nej, inte diplomat nu. Utan nej, men jag kan ju inte svara på det. Det får ni avgöra som expert. Och sen landslagsledningen såklart. Jag kan inte svara på det och jag vill inte svara på det. Så det ja. Inte en dag utan att man kan läsa att Malmö-spelare försvinner senast Marcus Halsti nu. Blir du kvar? Jag vet faktiskt inte, om jag ska vara ärlig. Det är för min agent sköta tillsammans med MFF och jag har ett år kvar på kontraktet. Så. Men du förlänger ju inte, men. Har du ju meddelat? Nej, vi har väl snackat lite om det, men jag har avvaktat. Men när man säger, vilket spelare ofta gör, att min agent får liksom ta hand om det för att avgöra det, vilket jag förstår att agenter gör, det är ju liksom lite deras jobb. Men det är väl ändå du själv som bestämmer om du vill gå till något lag eller var du vill gå, eller hur? Jo. Det är inte så att du lägger dig i händerna på en agent. Vilken agent har du? Hassan Setikea. Det är inte så att Hassan Setikea bestämmer vart du ska hamna någonstans. Nej, absolut inte. Så är det ju inte. Men samtidigt så är han är både en agent och rådgivare som hjälper mig mycket. Och han vet ju som sagt att jag har valt att avvakta detta, det här nya kontraktet jag fick. Når det gått så bra som man vill prova sina vingar, och så är det ju med alla fotbollsspelare. Man vill se hur högt man kan komma, och det gäller ju även de som inte spelar fotboll. Man vill alltid testa och se hur långt man kan komma. Och nu har jag varit i klubben i 3 år och lärt mig väldigt mycket. De har trott på mig, men någon dag är det väl dags för allihopa, skulle jag vilja säga. Men om det inte är rätt nu i detta fönstret så vet jag inte när det kan hända. Hur väger man att gå i januari när det ofta är klubbar som behöver någon i panik kontra att komma i sommaren där man kanske kan få en månad ihop med laget och på något sätt få en bättre möjlighet att ta sig in? Jag tror väl det mest optimala för dig själv är väl att gå till sommaren. När du kommer in i ditt nya lag och verkligen får känna på hur det är där innan du ska in i matcher. I vinter kan det väl bli lite så att de skickar in dig och sätter den pressen på dig direkt. Så det optimala är väl sommar. Vad säger de? Hull City, det är ju... The Tigers med Steve Bruce, en gammal fin publirare som manager. Är det något som lockar? Det är Premier League. Och för mig är Premier League och Bundesliga världens bästa liga. Och det ren tradition, man har suttit och kollat på de här engelska ligamatcherna i många år, och det hade varit väldigt stort för mig att få spela i den ligan. Har du varit i Hall? Nej. innan vi gör valet. Åk dit innan det är gratis. Men i dessa fina tekniktider så såg man ju bilder, läsarna hör av sig med bilder där du och din tjej var på och såg Chelsea Hall, vilken slump, i London. Fina executive-säten. Stack Steve Bruce till ett litet kontrakt där, kolla på de här siffrorna. Det gjorde han inte. Jag och min flickvän åkte ner på en weekend. Och meningen var först att vi skulle se Arsenal Newcastle, tror jag det var. Där en av mina kontakter skulle fixa biljetter, men det skedde sig dagen innan.
så fixade jag då min agent Hassan biljetter till Chelsea genom en annan agent för en Chelsea-spelare. Så vi fick bra platser. Så det hade inget med Hall att göra? Det hade inget med Hall att göra, faktiskt. Så, jag kan förstå att det verkar lite så, vad ska man säga, som en konstigt att man kommer ner av en slump, men så är det faktiskt. Det var, vi ville se dem. Du Robin, är din flickvän intresserad av fotboll? För jag vet inte riktigt, om, inte för att jag kanske skulle åka och kolla på fotboll när man ledde, men jag vet inte om jag hade frågat tjejen om hon skulle följa med och kolla en fotbollsmatch, men det var okej alltså. Jag kan säga att hon var nog mer sugen på att gå på matchen än vad jag var. Okay. Så det, vi var överens om det. Det var hon som valde ett slut? Nej, det var det väl inte, men hon ville åka ner och se en match. Vad känner du att du behöver utveckla för att ta nästa steg för att spela i Premier League? Jag vet en sak. Frisparkarna bara. Muruppsättning. Det var elakt. Man vill ju vara kreativ kritisk. Har jag rätt eller fel? Ja, men det köper jag. Det är inte så lätt att stå där nere. Nu vet jag att du syftar på de här Champions League. Salzburg-matchen, det var väl ren otur att det ser ut som att jag ställer upp en fel, men ser man på bilder så hoppar väl Isak lite olyckligt åt sidan. Den går igenom där. Så det var alltså Kiese Thelins? Nej, det kan vara fel av mig med kommunikationen. Så kan det vara, jag lägger inte det på honom, absolut inte. Men lite? Nej. Det kan nog vara bådas fel. Sen har vi då den här Juventus där ställer upp muren och då sätter de då in spelare i vår mur, vilket ställer mig helt. Det blev lite panik för de skulle lägga den direkt därefter, så då stod jag fel och det målet har jag på mig. Ja, men vi ska inte lägga mig för och nackdelar i målvaktsspelet, men vi ska ta de starka fördelarna är ju paradspelet, utgår från att du håller med om det. Och det som är så viktigt nu för tiden, som många tycker är viktigt, nämligen igångsättande av spelet. Där var det en väldigt intressant match när du hade i Champions League, när du hade ont i, vad var det, låret eller vad? Där du fick spela med fötterna väldigt mycket mer. Och det gick ganska bra. Ja, men det gjorde det. Hur viktigt och mycket har du jobbat med det? Alltså, hur viktigt är det? För det första, hur viktigt är det? Det tjatar så himla mycket om det. Om att målvakterna måste bli bättre med fötterna. Inte minst på Andreas Isaksson som har varit vår bästa målvakt här i många år. Men hur viktigt är det egentligen? Ja, men det är ju viktigt. Moderna fotbollen så använder du målvakten väldigt mycket. Och då ser du bara de stora ligorna, toppmålvakterna där. De är väldigt duktiga, de flesta av dem. Det blir väl mer och mer träning med fötterna nu också. Nu vet jag inte med yngre åldrar, men i alla fall hos oss har vi börjat jobba väldigt mycket med fötterna på scenen. Så det, jag tror det är väldigt viktigt. En sak som är lite coolt med Robin, Olof, det är det här som jag alltid vurmar för. Att man behöver liksom inte vara superbäst som 15-åring för att i slutändan komma upp på landslagsnivå. För din karriär är ju ändå lite så. Alltså, eller hur? Du var ju ett tag liksom nere i division 2. Klagsam, tänker på dem i division 2, division 3. Ett lag utanför Malmö som sen raserade fullständigt i serierna innan du hamnade i Malmö FF och fick börja där bakom Johan Dahlén. Hur viktigt är det, tycker du, att man är, eller är det överhuvudtaget viktigt att man är superbra som 14-15-åring som det talas så mycket om i luften? Det hade ju varit en fördel om det är det, men sen samtidigt skulle du kunna hålla den nivån också hela vägen upp till seniorfotbollen. Vilket inte alltid är så lätt, utan det är många faktorer som spelar in. Du blir äldre, du träffar nya vänner. Du vet kanske inte vilken väg du ska ta, om du ska hänga med kompisarna och gå ut och festa och det här. Sen är det ju de som bara tänker fotboll hela tiden. Och det kan ju också bli fel i den åldern där de går ut flera gånger om dagen och tränar. Så jag tror på den här mixen mellan och fotbollen och sen samtidigt hänga med de rätta kompisarna som inte hittar på en massa skit. Så tror jag nog det är bra om du är väldigt duktig i den åldern. Hur kunde du ha tro på dig själv att hänga i? Jag menar just under den här berg- och dalbanan. Det är ju många som ger upp när det går neråt.
Jag hade väl inte den tron. Du hade gett upp. Ja, men efter jag hade spelat där i Limhamn Bunkeflo Division 1 skadade mig. Fick lite problem med tränaren och klubben i sig. Så det, där kände jag väl att nej, nu skiter jag detta här. Men sen var det ju, jag tror det var vändningen, det var när jag kom till det här Division 5-laget, Bunkeflo FF, där mina vänner var. Och det var liksom att spela för att få upp glädjen igen. Sen kom det per automatik att, som jag sa innan, du vill testa. Hur högt jag kommer nu? Och sen blev det då Klagsam. Och det resulterade i Malmö FF. Men alltså, det, Division 5, gärna Division 5, det är väldigt långt när jag ser systemen. Hur många år sedan är det? Det var 2010 jag spelade. Och nu sitter du här? Ja. Så att det är alltså Lund, hur många år det är? Det är fem år eftersom det är 2015, men det är egentligen knappt, 4 till 5 år. Ja. Från Division 5 till landslaget? Ja, alltså det gick liksom ju från då till Klagshamn ett år och sen till Malmö. Det gick ju på ett par år. Ja. Sen var det ju då backup till Johan Dahlin och sen tog Jo, men det är ju ändå en sjuk, fantastisk utveckling. Ja. Dessutom med målback så det är liksom inte... Ja, du minns en serietidning som heter Buster. Den är som hämtad där. Den minns inte den. Den är lite som hämtad där. Fast det är en målvaktsserie där också. Jo, Gordon Stewart. Och sen hans son, avtagare. Du har inte läst Buster? Nej, jag har inte. Du har bara sysslat med sånt. Jag får se dina tummar. Herregud, det är riktiga sådana Playstation-tummar. Ja, det är ju Patrik Sjöberg-tummar. Riktiga Patrik Sjöberg-tummar är det ju. Fantastiskt. Ja, vi har ju en sån liten lista, tre fält. Lite olika för olika spelare. Och i ditt fall har vi bett att plocka ut världens just nu bästa målvakter som du ser det. Och på tredje plats har du? Courtois. Så. Ah, Courtois är en fin målvakt. Mm, mycket. På andra plats? Det sker. Och på första plats, den kan vi nästan gissa oss till. Det blir Neuer. Ja, som kan bli världens bästa spelare. Du är inte med Buffon alltså? Du ger liksom serien lite en sån... Nej, men alltså all respekt till honom. En fantastisk målvakt, men sen... Har han är för det. Kort. Nej, men han har kommit upp i åldern. Sen kommer de här in ju. Då det sker jag och Courtois som är... Det sker lika gammal som mig tror jag. Sen Courtois som är lite yngre. Neuer är inte så gammal han heller. Så det är... Mycket bra målvakter, får man säga. Hur ofta nyper du dig själv i armen ändå? Man tänker liksom bara 2010 i Bunkeflo FF. Man hör ju Bunkeflo FF, Division 5 egentligen då, Division 7. Ja. Och nu sitter du här i landslags och det ligger kontrakt som Hassan Zetterberg faxar över. Det är siffror man knappt kan drömma om. Nyper du dig i armen? Nej, det, men jag tror att jag alltid haft lätt för att hålla fötterna på jorden tack vare den vägen jag har gått. Och det gäller att inte ta någonting för givet i denna branschen. Så det är väl att, som nu är jag här, har bara fokus på detta här. Kommer hem till Malmö, då är det bara det som gäller. Så det, tänka kortsiktigt, inte tänka på vad kommer hända nästa till exempel, utan det är ju då du svävar iväg och det vill jag inte göra. Ja, men du nämnde lite i förbifarten att det gäller att umgås med rätt polare och sådär och inte liksom var du ute och svängde på fel sida linjen där under en period eller? Nej. Vad du försöker säga liksom, eller var det risk för det eller? Nej, det tycker jag inte, utan de vänner jag hade då, de har jag kvar idag. Ja. Men det är väl mer att jag hade väl inte rätt huvud till det just då psykiskt, just med den skadan. Och jag hade precis varit med och tränat med Bayern München och kom tillbaka, fick en första plats. Sen kom den här skadan och det, just den motgången var jag inte beredd på. Och jag var väl inte tillräckligt stark i huvudet för att kunna ta den som man ska göra egentligen. Du sprang inte omkring med en massa Lindängen gangster och levde ihjäl? Nej, det gjorde jag inte. Det är bara pratet. Men du var alltså nere med Bayern München och körde? Ja, det var Janne Möller som hade fixat det. Så vi var där nere en vecka tror jag. Men jag får åka ner och se hur det var. Du, på tal om en nypa i armen, jag ser också att du har anammat fotbollsspelarlinjen. Jäklar, får vi säga lite av det gadda du är där, underarmsgrejen. Så du hade inte känt någonting om det här nypet i den? Nej, jag är rätt van vid det. Riktigt sliv. Ja. Jäklar. Är det något speciellt där som... Det är familjemedlemmarna som jag har. Ja.
Och en svan där också, lite dans va? Där är svanar, allihopa är svanar. Men sen där är en liten nummer. Nummer 25. Som, och sen ett motto där på sidan. Sen ett motto. Life is nothing without dreams. Ja. Ja. Vi ska inte säga att ni ska tatuera, för jag och Olof är lite emot det. Nej, framförallt har jag förstått att börjar man så är man fast. Ja. Det är lite som narkotika. Nu vet jag inte hur det är med narkotika. Nej, du kan väl inte prova att Ekvall har någon som är på Lindängen. Jag är helt emot. Men jag är nog mest rädd för att stoppa nålar i kroppen. Men vi kan ju åtminstone titta på ett levande bevis på att life is nothing but dreams. Mm. Without dreams, eller hur? Mm. Robin Olsson, vår nya landslagsmål. Kul att du ville komma till Ekvall vs Lund, Abu Dhabi. Det var inte så farligt ändå. Nej. Och skönt att skippa de danskjävlarna. Ja. Ens Hugo Järregård. Ja, den kan vi nästan köra. Vi bara säger att du försöker ändå med ett sånt... Jag har sett Olof på TV. Du behöver odla lite till. Du får ta och kan klippa lite av en man och limma på. Och till danskarna, Olof, kan vi väl ändå säga då, rakt in i kameran på 1, 2, 3. Dansk jävla!